Du, din favoritfärg blå fanns inte. Jo, titta, jag tog du, blå. Blåa brallor här. Strumpor. Kan ha plats med dem någonstans? Ja, ibland brukar jag sätta dem på öronen ifall det blir som tajt. Hur mycket har vi kvar? Jag tror jag tar den här. Ja, men vi har... Ja, det här är ganska lugnt. Går det bra för er? Ser ni? Ni har massa tid på er. Och jag... Ja, det här ska min dotter få kolla på här. Så hon får... Vi ska börja rita tillsammans. Men det här blir helt konstigt. Nej, men det ska vara så. Du stressat mig. Det ska vara så. Den ska vara utanpå. Nej, men det... Jo, lyssna på mig nu. Den ska vara utanpå. Okej, mamma. Sådär. För annars ska du frysa när du går till skolan sen. Så. Okej, jag har lite mer tid så jag kan försöka ta på mig de här byxorna. Jag tror det var bra med ett skärp till de här brallorna. De satt lite.